Jag tillhör inte din kyrka, men jag delar din tro. Tänk om glädjen kan komma tillbaka till kyrkan. Det måste bli så. Jag sitter i köket på Östrabo och läser vykort. Jag skrev ju ett antal vykort som jag skickade ut som herdabrev. Och så har jag fått en massa svar. Kort och brev och mejl. Och det är jag väldigt glad för. Och jag passar på att tacka alla er som har skickat svar till mig. För de har gett mig nya tankar. Och nu skulle jag vilja skicka tillbaka rörliga vykort från några kända och fina platser i vårt kära stift. Gud är stor, men vi förstår honom inte. Gud helar. Varför ibland, men inte alltid? Varför då där, men inte vid andra tillfällen? Det är svårt att leva utan svar. Jag gråter, skrattar och måste lägga ifrån mig ditt brev. Och bara tänka och känna livet. Och smyga in och krama om mina barn som lite oförstående blir störda i sin lek. Jag står på Vätterns strand i Jönköping. Och jag slås utav hur Vättern öppnar sig nästan som ett hav. Men här finns också skog. Och så tänker jag på vår kyrka. Jag hoppas vi skulle kunna vara en gemenskap som är lika öppen som havet och lika omslutande som skogen. En kyrka där vi vågar ställa våra frågor öppet och rakt på sak. Men också där vi delar smärtan av att inte ha alla svar. En kyrka som ger oss kraft. Kraft för våra liv. Kraft till att ta ansvar och engagemang i vårt samhälle och i världen i stort. En kyrka som förmedlar nåden, som är som havet, oändlig. Och där vi är älskade för dem vi är. En sådan kyrka drömmer jag om och hoppas på. Det finns en stark längtan efter kärlek, medmänsklighet, gemenskap hos oss alla. En längtan efter att dela vår utsatthet och mänsklighet med varandra. Men så svårt att hitta sådana sammanhang. I kyrkan finns ett språk och ett rum för den längtan. Kanske kyrkan är det enda ställe där man får prata om de här sakerna utan att bli beskylld för att vara hopplöst sentimental eller allmänt naiv. Jag blir så glad att det hela tiden kommer nya människor som vill göra tjänst i vår kyrka. Att jag får viga diakoner och präster, träffa nya medarbetare i församlingarna, nya förtroendevalda och andra som vill ta ansvar i kyrkan. Men jag vet att bilden också är en annan. En präst sa till mig för ett tag sedan, det finns kyrkor i vårt pastorat där jag inte vet om det kommer någon för att fira gudstjänst tillsammans med mig. Vi måste tänka strategiskt och vi måste tänka framåt. Våga satsa där det finns liv. Dit folk kommer och vill vara med. Men också skapa former för det lilla sammanhanget. Vi ska göra det noga. Det som är grunden i kyrkans liv. Gudstjänst, dop, nattvard och allt det andra. Vi ska berätta de bibliska berättelserna och förmedla kunskap om kristen tro både för barn och vuxna. Och låta kärleken forma sig till gärningar för andra och för världens skull. Bara för kärleks skull. Uppgivenhet och likgiltighet är vår fiende.
Glädje, det är vår vän. Jag tror att det bara är utifrån vanliga människors liv som vi kan börja samtala om vad glädje för hela folket egentligen innebär. Ditt valspråk, Jan-Olof, glädje för hela folket, det föregås faktiskt av orden, var inte rädda. Glädje för hela folket, det var ju det som ängeln sa till herdarna utanför Betlehem. Och jag tror att vi gärna stämmer in i den sången som sen följde utav den himmelska Herren. Ära åt Gud i höjden och på jorden fred. Jag hoppas att den sången växer sig starkare ibland oss när vi tänker efter vad det här betyder. Glädje för hela folket. Jesus visade det genom sitt liv. När han gick hem till den föraktade Sakaios, när han umgicks med dem som ingen annan ville umgås med och fick kritik för att han umgicks med syndare. Det handlar om att bygga broar till varandra och till andra. Samhället förändras och det är i och för sig inget märkvärdigt med det. Det sker alltid. Samhällen är i ständig förändring. Men frågan är hur förändringen sker och hur den sker just nu. I många kommuner har man i höst fått ta emot ganska stora grupper flyktingar. I många städer och samhällen i vårt stift så lever invandrare helt åtskilda, helt segregerade från övriga. Det handlar om att bygga broar. Och det finns många andra som är ställda utanför. Det behövs många änglar som talar om glädje för hela folket. Men inte bara talar, inte bara samtalar om tro, utan låter tro bli till handling. Till tro, till handling. Tro gör skillnad i världen. En utav de kommentarer eller ett av de svar som jag har fått på mitt herdabrev handlar om det vykortet som jag skrev till min mamma. Och brevskrivaren har fångat, tycker jag, på ett frimärkes storlek det som är grunden eller djupet i min kristna tro. Han har gjort det i en så kallad haiku och den lyder så här. Mamma, jag är frälst. Jaha, sa du. Fortsatte skala potatis. Kära vänner, vi har mycket framför oss. Det handlar om att bygga broar in i framtiden. Jag önskar er alla allt gott och Guds rika välsignelse.